Be good, connect to each other, please. Look at this. Red. Get the fuck in. Come on now. Go up, the lowest one, go up. Here we go. Just keep it up, don't die now. Good, good. All right, look at this. $3.8 beautiful K. Get the fuck in. Join the raffle, guys. Holy fuck, that was 150 centimeter. Puss på dig, gubben. 750 feta. Oj, är den bra då? Gånger två. Ja, men den är trevlig. På den här 42X-an. Men vadå, nu hänger jag inte med. Slås alla de där ihop bakgrund, då, eller? Den här gånger två på alla. Ah, så det blir... Okej, okay, nu är jag med. Mm, oj, okay. Gånger 20! Oj! Donation luck, boys! Det är idag det händer! Kom igen nu, chatten! Fortsätt veva! Utropstecken, donate! Det är bara att köra! Men Danne, stopp! Danne for real, topp det denna dag. Detta... Oh. Kom igen då! Detta fucking år till och med, gubben. Puss, puss på dig. Tack så jättemycket, verkligen. En till så här gånger är det här. Gånger 4000. Oh! Nej, det är inte gånger. Nej, det är plus. Det är plus. Men det är ju bra ändå. Vi får ju fortfarande fortsätta. Kan du fatta om det hade varit gånger 2 på allt? Ja, det är sjukt. Men vadå, är det gånger insatsen? Ja, exakt. Så det här är 6 gånger allt det här. Ja, det är fan skitbra ju. Det är helt okej. Fortsätt. Kom igen då, en till. Fortsätt då! Vi vill ha en som gånger allting. Kom igen, en gånger här. En gånger här vill vi ha. Fan. Plus 10. En gångrare. En gångrare. En gångrare. Nu. Uff. Vi lever vidare. Åh. Gånger 2. Jag tar det. Vad är det här då? Det kan vara upp till gånger 20. Jag säger. Kan du det? Ja. En gånger 2. Jävlar. Satan. Det bara fortsätta. Kom igen nu. Ta en gånger 4000. För fan. Vad sjukt. Bara fortsätt, ge oss en till. Nu då! Nej, det var sista, det var sista. Men satan. Det där är ju brutalt ändå, eller? Jävlar, vad är det? 750, eller någonstans här i kroken, va? 787. Very nice. Very nice, very cool. 787. Det var trevlig, gubben. Vilken bra start. Det var riktigt bra. En gång här. Ja. Och en gång, Danne, nice. Kappe, Snuten och Fragge. Puss på er allihopa. Oh, fan, det där var AIDS för min... This tournament right here, guaranteed. Dog shit ass slot. Lucky you got a retrick. Still ain't gonna help you enough. Watermelons. Nice. Multiplier somewhere. Multiplier. Multiplier.
Bro, how tragic is that? Watermelons. And watermelons. And blueberries. And blueberries. And bananas. And the purple tabs. Purple tabs. Holy shit. Oh my god. Hey, I think that might be profit. 728. What a fucking dub. It's so fucking full of shit, bro. The slot is just fucking full of shit. I swear to god, it makes up stuff on its own. Another re-trigger. This is gonna be it. This is 1000x. This is what it does when it gives you 1000x. It's so full of shit. Watermelons. Peaches. Now peaches. Nope, they didn't get it. Gotta have the multiplier. Another re-trigger. Peaches. And then... oh my god. I told you, bro. I know when it does its 1000x routine. This is one of the 1000x routines. It's so fucking full of shit, bro. It's such a dog shit ass slot. It just tries to make it up. Will it get to the 1000x? Will we have another hit? It's trying. It is trying. It cannot get there. Easy dub though. 800x though. Ooh. Ooh. 375. Allez. Vas-y, give. Meilleur bonus ever. Oh, la violence du truc. Now I'm just gonna wait him out. He's on a mission here to get number ones or something. I don't know. He's just... we don't go well together. I'm just waiting for the next host. I mean, it must be anytime, right? He's gotten... oh, nice. And a necromancer. Oh, another collector. Saved? Okay. Oh, 3x there one more time. Beautiful. Beautiful. Another collector now, and it's gonna be so good. Just another collector. Oh, necromancer! Oh, shit! Oh, shit! Oh, please, a collector! Oh, please, a collector. Please, just not two times. Just please, three, four, five times. No, please. Oh! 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 Oh, baby! Oh! Oh! Yes! Oh, yes! Oh!